Alnäs Strips. Varsågod, hoppas det smakar. Du George? Alltså, jag tänkte byta lösenord på min dator och undrade om du hade några tips, för du är ju mästare på lösenord har jag. Nej, för sig, du är jag är mästare. Du gör så här. Använd inte dina initialer, utan blanda stora små bokstäver gemener. Minst 8 tecken. Jag tar en läsk. Som du alltid gör.